Nästa frågeställare är Jimmy Ståhl, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tänkte också beröra Bromma flygplats och ställa min fråga till Anna Johansson. Under 2014 ökade Bromma flygplats med resenärsrekord på närmare 2 400 000 resenärer. Det är en ökning med 4%. Stockholms handelskammare tror inte att den berörda flygplatsen kan flyttas till Arlanda. Trafikverket säger att redan nu är Arlanda nära sitt kapacitetstak. Jag känner ju också oro då riksdagen påtalade att det inte behövs utse en förhandlingsperson för just detta. Så att min fråga till statsråd Anna Johansson är, ska vi i riksdagen se det som en ny praxis av regeringen att inte respektera riksdagens beslut? Tack så mycket, statsrådet Anna Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Regeringen har den största respekt för riksdagen och det arbete som utförs i den här kammaren och i utskotten. Men det finns också en ganska tydlig arbetsfördelning mellan vad som är riksdagens uppdrag och vad som är regeringens uppdrag. Regeringens uppdrag är att styra landet. Och då har man bland annat möjlighet att tillsätta utredningar, att styra sina myndigheter och så vidare. Det här ligger väl inom ramen för det som är regeringens uppdrag och mandat. När det gäller Bromma flygplats så syftar den här samordningspersonens uppdrag till att se om det finns möjligheter att överföra den kapacitet som idag finns på Bromma till Arlanda. Skulle det visa sig att så inte är fallet så kommer det inte att bli aktuellt med någon nedläggning. Jag tror jag har svarat på detta nu ungefär 1000 gånger även i den här kammaren, men jag svarar jättegärna på det igen. Kapaciteten, flygkapaciteten till och från Stockholm och landets övriga regioner ska bibehållas och ökas så att man även fortsättningsvis kan garantera goda transportmöjligheter i hela landet. Tack. Tack så mycket. Jimmy Ståhl, Sverigedemokraterna, följdfråga. Tack, herr talman. Jag tycker det är jättebra att man får klarhet i det. Men hur ser statsrådet Anna Johansson på Stockholms handelskammars uttal samt Trafikverket på att kapaciteten idag på Arlanda är i stort sett knökfull och att det inte finns möjlighet för Bromma flygplats att innefattas i Arlanda? Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna Johansson, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag har inte för avsikt att i den här frågestunden överpröva vare sig Trafikverket eller någon annan som har uttalat sig kring de här frågorna. Utan jag ser fram emot att få en tydligare belysning av vilka förutsättningarna är för att föra över trafik från Bromma till Arlanda. Det kan till exempel handla om att göra investeringar på Arlanda för en ytterligare landningsbana som på sikt gör att man kan överföra kapacitet. Det skulle också innebära lättare överföring mellan inhemsk trafik och internationell trafik, vilket skulle kunna faktiskt vara en klar fördel att kunna utveckla Arlanda till en internationell flygplats. Så att det kan möjligen vara så att det faktiskt finns goda möjligheter med en sån utveckling. Men kapaciteten totalt sett i storstadsområdet ska värnas. Tack. Tack så mycket.